Hej och hjärtligt, hjärtligt välkomna. Min presentation kallade jag “Programmering det nya svarta”. Och sen så hade jag min utgångspunkt i alla de här nyheterna. Jag har ändå varit lärare, inte, jag är inte lärare längre. Icke desto mindre så har jag en förkärlek till att låtsas jag är lärare och att jag har någon sorts bild utav vad skola och skola skulle kunna vara. Mitt namn är alltså Kristina Alexandersson. Jag bär en ödmjuka titeln att vara chef för internet i skolan och jag jobbar på IIS. Det låter mycket större att vara chef för internet i skolan. Jag är chef för ett projekt som heter internet i skolan och jag ansvarar för våran skoltävling, webbstjärnan. Jag ska prata om programmering och ifall jag ska prata om programmering så måste ni ju ändå känna till mina programmeringserfarenheter. De är Onekligen begränsade. Jag lärde mig basic på gymnasiet. Jag förstod nästan ingenting. Jag förstod att det fanns svart text som jag skulle fylla i dosfönstret för att komma in i Windows där jag kunde skriva i, i dokumentfilerna. Och jag förstod att det där med programmering var någonting väldigt stort och viktigt. Som jag aldrig, aldrig riktigt, riktigt förstod mig på. Tillsammans med mina barn har jag dock igen lärt mig och närmat mig vad programmering skulle kunna vara. Genom att jag har lärt mig hur scratch fungerar. Och jag kommer en bit på väg, för det gör jag varje gång. Och varje gång tänker jag den här gången, ska jag ta det där språnget? Och så ska jag lära mig och så ska jag förstå. Och så kommer jag bli en sån där som kan skapa fantastiska saker med hjälp av program. Det brukar landa i att mina barn springer om mig och jag sitter kvar där och tycker fortfarande att det är väldigt, väldigt svårt. Jag är samtidigt ansvarig för IS barnprogrammeringssatsning. Det är jag som är ansvarig för barnhack och det är jag som driver den satsningen. Och det är också en av anledningarna till att vi har just den här dagen och temat barnprogrammering. För Temat är inte bara programmering i skolan utan programmering för barn och inriktning för barn. Det var kort bakgrund om mig som programmerare. Jag är helt kort och gott en skolfröken. En skolfröken som är undervisande i ämnena svenska och samhällskunskap. Jag kan inte sätta betyg för jag har ingen lärarlegitimation. Hur ser det då ut med programmering i skolan? Jag behöver verkligen barnen bli programmerare? Och jag vet att de flesta talare idag kommer säga men det inte handlar inte om att de ska bli programmerare, det handlar om andra saker. Och kanske är det också det jag kommer att säga. Jag sitter hemma tillsammans med min yngsta son vid middagsbordet och helt plötsligt så säger jag, ska du inte ta den här t-shirten som du har fått utav jobbet? Och så på den står det, jag kan programmera. För vi på IS har t-shirtar som vi delar ut tillsammans med våra barnhack. Och på dem står det jag kan programmera. Och så tittar han på mig och så börjar han gråta och så säger han Mamma, jag kommer aldrig att lära mig att programmera! Och jag bara Va? Vad då kommer du aldrig att lära dig programmera? Ja men jag får ju aldrig gå på någon sån här barnhack ju! Ja. Och då har han lyckligt lottad en mamma som är ansvarig för barnhack. Så hon kan gå tillbaka till jobbet och så kan hon säga till Måns på måndag morgon, jag har en son som sitter hemma och gråter för han kommer aldrig att lära sig programmera. Och då säger Måns leende, när ska vi ha nästa barnhack? När kan ni komma? Och då säger jag så här, vi kan komma om måndag på två veckor. Blir det bra? Ja, säger han. Och så går jag dit tillsammans med min pojke och han är lycklig för nu ska han äntligen, äntligen få lära sig programmera. Precis som hans brorsor har fått göra när de har varit iväg på barnhack och lärt sig programmera. Och han går med mig i handen och så säger han så här, Mamma, det är första gången vi gör någonting tillsammans som inte handlar om att du ska fotografera. Och jag säger ja, det här är det. Och det ska bli jätteroligt. Och så sitter han där och han är alldeles uppfylld framför datorn och han sitter där och skriver sin, sin blockprogrammering och sin kod och han får sina spel att börja fungera. Och när vi kommer hem så säger jag, ska du inte fortsätta programmera dina spel? Jo, det ska jag, säger han. Men så säger han, men jag kan ju bara programmera det. Jag kan inte programmera mer. Vad ska jag göra nu, mamma? Jag menar, jag kan göra de här spelen, men jag kan inte göra några andra. Och tittar jag på honom så säger jag så här, ja men vet du vad? Det finns massor med resurser, vi kollar på YouTube. För det är så att nästa steg i hans programmeringskarriär, det är att tillsammans med mig utforska de filmer och det material som Måns har gjort faktiskt, som ligger på Youtube. Och där finns det en oändlig resurs med material som finns kring att lära sig programmering. Och på Scratch finns det möjligheter att remixa och titta på hur andra har gjort. Och Han kan titta och lära och han kan identifiera hur andra gör och så kan han härma och på så sätt lära sig hur man programmerar med hjälp av Scratch. Och det är i sig en fantastisk resurs. Det är en resurs som är outtömlig för en pojke som är nio år. Men varför behövs då programmering i skolan? Om det nu är så att vi på IS kan tillfredsställa barn som har ett intresse och en vilja att lära sig att programmera, varför ska skolan ta ansvar för det? För data i skolan eller Lära sig kring data är ju inte något nytt. Jag gick i skolan på 80-talet och då fick vi allt lära oss programmera. Det var så vi skulle börja med programmeringen. Vi hellre med datorerna. Det var liksom därför vi fick datorer. Jag kommer ihåg det så väldigt, väldigt väl. När min datalärare, eller programmeringslärare som han faktiskt var, sa det att vi hade fått datorer i skolan och på så sätt så skulle vi kunna lära oss att programmera. Jag lärde mig ju ingenting eftersom jag inte förstod 90-talet så var ju fortfarande datorerna viktiga i skolan, lite skiftade fokus faktiskt. Istället för att man skulle lära sig hur man styrde datorerna till att handla om fokus på användning och där har IT i skolan haft sitt fokus. En väldigt tydlig fokus på användning, att använda datorerna som en resurs i lärandet i kritiskt tänkande, framför allt i att söka svar på uppgifter och informationshämtning. Och vi som tittar utifrån på skolan, vi säger alltid så här, ja men visst borde väl data vara mer? Borde det inte kunna vara andra saker också än bara söka svar? Och det är, idag så ser vi att det finns en stor, eller åtminstone min känsla, jag har börjat inse att det är säkert inte alls sant det som jag lever i. Det beror nog bara på att jag befinner mig i den här IT-världsbilden där vi alla pratar om att skolan behöver ge barnen kunskaper i programmering. Det är en av dem som är deras nyckelfärdigheter. Det är en av de saker som barnen behöver. Det kanske inte är en allmän åsikt. Men ifrån mitt perspektiv så tycks alla vara överens om att programmering borde vara en kunskap som barnen får med sig även i skolan. Eller kanske inte alls är programmering, det kanske är datalogiskt tänkande, som är mycket större. Det är inte bara det här att kunna skriva kod, utan det handlar om att kunna förstå hur Problem löses, man ska kunna logiskt plocka isär problemet, göra det mindre och sen kunna lösa varje enskild del för att kunna skapa en helhet. Kanske det handlar om det. Men det där datalogiskt tänkande, det är någonting som jag känner igen. Och det där tycker jag är så spännande, för jag satt som expert i Digitaliseringskommissionen. Och det var en sak som jag gick därifrån och hade lärt mig. Det var att begrepp, hittar man på därför man vill få dem att fungera i nya sammanhang. Och lite så känns det som med datalogiskt tänkande. För det man är ute efter är kanske att lära barnen programmeringskunskaper. Men det är också ett arbetssätt. Och helt plötsligt så tänker jag på alla de här arbetssätten som jag har varit med om att se att skolan ska formas kring. Det handlar om Entreprenöriellt lärande, som också är ett arbetssätt. Ett arbetssätt som går ut på att man ska lära sig att lösa problem och på så sätt kunna göra dem större och kunna göra sin världsbild större. Kunna ta egna beslut och göra möjligheter. Det handlar inte om programmering, men det handlar om ett sätt att arbeta. Det gjorde datalogiskt tänkande också, eller kanske det var PBL. Jag menar, ni kanske inte var med på den tiden vi pratade om PBL i skolan. Men jag blev lärare när PBL was the shit. Alltså det var det vi skulle göra. Och PBL är också problembaserat lärande. Det är alltså en metod som består av sju steg där man i ett formulerat man formulerar ett problem och sen så försöker man lösa det och så skapar man en hypotes och så ska, jobbar man i, i olika steg för att lösa problemet. Det liknar datalogiskt tänkande fast det finns ingen programmering i problembaserat lärande. Det liknar faktiskt entreprenöriellt lärande. När jag hörde entreprenöriellt lärande första gången så tänkte jag att det måste vara det nya PBL. Kanske är det grupparbeten egentligen man pratar om. Det som vi hade på 80-talet när jag gick i skolan fast med en tydligare struktur. Är det, så, är det därför man pratar om, inte programmering, utan om det datalogiska tänkandet. Det man är ute efter är att barnen ska lära sig ett arbetssätt som de sen kan utnyttja i förhållande till hur de jobbar med kunskapsinhämtning. Programmering för problemlösning med hjälp av datorer. Och det behöver inte ens vara med datorer. Varför vill man ha det? Varför är det så viktigt? Är det för att datorerna finns? Eller är det för att barnen ska lära sig någonting som är viktigt i framtiden? För att de ska kunna vara förberedda för den där framtiden som vi vet ingenting om? Eller är det för att vår skola ska få elever som förstår sin samtid. Som faktiskt kan leva här och nu. Jag är så trött på hela diskussionen om den där framtiden. Jag tycker att vi ska prata om den här samtiden. För det är den enda vi faktiskt kan jobba för i skolan. I diskussionen kring programmering så finns det som två delar kan man säga. Det finns en som säger att ja, det finns redan i läroplanen. Det behövs inte skrivas in och det behöver inte bli ett eget ämne. Det, kan, det finns redan där. Finns det redan i läroplanen? Ja, ja, det kan man säga att det finns. För det beror faktiskt bara på läsaren och vad läsaren vill. Och det kommer jag, inte jag, men mina talare att illustrera. Alldeles snart kommer det att illustreras och visas på hur man läser läroplanen för att det ska vara en naturlig del att jobba med programmering som ett verktyg för lärande i olika ämnen. Men det beror helt och hållet på läsaren, för det är inte självklart att man läser in programmering där i läroplanen. Men man kan läsa in den väldigt tydligt i kursplanen i teknik för grundskolan. I kursplanen i matematik finns det tydliga kopplingar till programmeringskunskaper. Men... Är kanske programmering i sig ett alldeles eget ämne? Det kanske ska vara som när jag gick i skolan där på gymnasiet, att jag på naturvetenskapligt program lärde mig programmering som en del utav den undervisning som finns. Det kanske är en sån viktig kunskap att barnen faktiskt behöver ha ditt eget ämne. Förlåt. Jag är bara för att hålla koll på tiden och min tid är nu alldeles strax slut. Programmering är ditt eget ämne. Kanske. Kanske inte. Här är det tudelat. En del säger nej, men den är redan infärgad. Nej, det ska vara datalogiskt tänkande. Vi skriver in det eller det kan vi läsa in här. Är programmering överhuvudtaget skolans uppgift? Behövs det vara skolans uppgift? Jag skulle säga ja, det är fan i mig. Och jag skulle säga att ja, det är skolans uppgift därför att det handlar faktiskt inte bara om att lära sig programmering. Utan det handlar inte heller om att bara lära sig att förstå datorer. Det handlar heller inte om att lära sig att skapa för det digitala. Det är inte så enkelt och det är inte bara därför skolan ska ta den här uppgiften. Utan det handlar om att lära sig någonting annat som ligger i skolans centrala uppgift. Det handlar om att lära sig ta ansvar, eller lära sig om ansvar. Det handlar om att lära sig att förstå att det finns ett ansvar hos dem som skapar digitala tjänster, som programmerar dem, som bygger förutsättningar för dem. Det handlar om att kunna lära sig att kunna kräva ansvar också. Inte bara att kunna ta ansvar om man bygger saker, utan också kunna kräva av de som skapar saker. Man ska kunna kräva ansvar hos de som programmerar. Man ska kunna ta ansvar för tjänster genom att kunna programmera. Det handlar om att lära sig att datorer styrs av människor. Människor med värderingar. De må vara superhjältar, men alla kanske inte är det. Och de kommer med färdiga föreställningar, de kommer med färdiga bias, och de kommer med dem in i deras program. Så när vi lär barn programmering, eller lär sig om, så behöver de lära sig att det är en kunskap som kommer med ansvar. Ett ansvar för den makt som man faktiskt får när man har kunskap. De värden och den kunskapen bygger på att man bygger in värden i programmen i de tjänster, i de spel som programmeras. Programmering handlar faktiskt inte bara om en problemlösningsmetod, utan det handlar om att barnen ska vara medvetna om det ansvar som de har för det de skapar och det som de använder. Eller de ansvar som de kan kräva av de som skapar saker som de ska använda. När programmering lärs ut av skolan eller förlåt, när den lärs ut av Google, Facebook eller andra stora kommersiella aktörer. Så är det inte alls säkert att de har värderingarna med sig. Eller att vi ens tittar på vilka värderingar som finns i deras sätt att lära ut programmering. Det pratas väldigt sällan om de värderingar som byggs in i programmen eller de värden som redan finns där. Som tydligt bygger på de som faktiskt har skapat programmen. Men skolan, om skolan har till uppgift att lära barnen programmera så måste de göra det med utgångspunkt i skolans värdegrund. De måste Undervisa utifrån följande värden och det är den främsta anledningen utifrån vad jag ser det som varför skolan behöver och ska ta uppgiften att lära barn att programmera. Det handlar om att skolan bygger på en gemensam värdegrund som säger människolivets okränkbarhet, individens frihet och integritet, alla människors lika värde, jämställdhet mellan män och kvinnor samt solidaritet med de svaga och utsatta. De är de värden som skolan ska gestalta. De ska bära dem i sin kropp och de ska också förmedla dem. Och det betyder att när barnen lär sig programmera i skolan så lär de sig programmera utifrån de här värderingarna. Och det tycker jag är någonting som är oerhört viktigt. Det är den viktigaste anledningen till att programmering i skolan ska vara programmering i skolan. Därför att den bygger på vår gemensamma värdegrund. Den bygger på någonting som vi gemensamt överens om att det här vill vi förmedla till våra barn. Så jag säger i skolan, låt alla barn lära sig programmera med värdegrunden som bas, som grund, som det de står på, för att de sen ska kunna värdera och ta ställning till hur de vill programmera eller inte programmera i sin framtid eller samtid. Och där ska jag säga...